Okej. Okay. Så industriell designer, eller med KD HD. Det var med grundare i VVS, med KDs designgrupp. Och jag har nu skapat plasma 5. Och jag har, vi har blivit förvånade, jag har agorafobi. Så om jag freakar ut och svimmar och kräks och liknande eller attackerar på till fram, bara ignorera mig, ring ambulans. Det finns anteckningar här i den. Fobin är för... Vad är fobin för? Så det är bra att inte folk möter andra saker. Men det är bara skit i att man får panik. Det är bra att du sitter längst fram där. Kan lita på dig. Och det här är lightning talk, jag kommer ta så fort som möjligt och berätta om det mest genanta och jobbigaste samtalet jag någonsin haft. Och det binder ihop det här samtalet lite. Och det är ett, alltså, okej, vi kan börja med. Jag och några från KD tänkte, vad vet du vad vi borde göra? Vi borde ringa våra respektive städer, kommuner, städer, lite runt om i världen. Och sen ska vi dra upp någon sorts gemensamt projekt. Det kommer bli sjukt bra det här. Och jag tänker då att, jag är svensk, så det är bara ringa en lokalpolitiker. Och slutet, det får man göra. Och det börjar med självklart att lokalpolitiken, det är inlagten, frågar, ha sås. Ja, okej, okay, sås. Nej, sås. Källkod, öppen källkod. Okej. Så du vill sälja det här till oss? Du vill sälja Linux till oss? Nej, jag vill inte sälja det. Jag kan inte sälja Linux till er. Jaha, okej. Okay. Ska vi på något sätt starta det här? Kan vi ta över det här Linux? Så det eskalerar hela samtalet till då, vem är GPL? Vad fan är det nu? Och så vet man, kommer ner till Linux, not Unix, då vet man samtalet är över länge sen. Det här är ett samtal som någon av oss ska gå in på. Det är 30 minuter som jag aldrig mer får tillbaka. Och inte det här politiken heller. När jag lägger på luren, och vi är på gränsen till att vi slänger på luren på varandra, för vi är så trötta på den här punkten, så är jag övertygad om politikerna fråga, tror att jag ska försöka starta en food truck. Det är någonstans där. Och alltså, så att jag tänkte det här är inte hållbart. Liksom. Vi kan inte ha en station där jag måste börja med att berätta vad är öppen källkod. Och det är lite spännande det hela, för att kollar man internationellt, exempelvis då i Tyskland som har gått upp och ner ett massa fram och tillbaka där, så finns det fortfarande medvetenhet om att sjuksyn är öppen källkod egentligen. Men i Sverige så har man liksom, det är de här 15 minuter åtminstone det jag måste berätta vad öppen källkod är för någonting. De flesta kommunpolitiker har inte en aning om vad öppen källkod är för någonting. Och grejen är att det hade varit så skönt att kunna ha någon basmaterial, och det är det jag pratar med. Liksom dra upp lite till diskussion då. Och viktigast då, hur man får folk att inte som när man pratar om licenser som det alltid landar i. Liksom GPL2 är inte så sexigt för någon. Jag tror inte ens de advokaterna som omkommer det tycker det är så sexigt. Och problemet är då att när man väl säger, okej, Linux, ja men sök på Linux, bara googla skit, jag bryr mig inte längre. Då kommer de oftast till R-Linux, och ingen gillar R-Linux. R-Linux är ett hål. Och det här är sant väldigt mycket, liksom. Det finns inget material på nätet riktigt som enkelt och snabbt beskriver vad det är för någonting. Som inte också kommer med en caveat, liksom. Att det här är, det är liksom, du måste dra igenom en nivå av en massa nördar, vilket vi gärna är visserligen. Och på något sätt harvar igenom det här materialet för att på något sätt kunna ta det till, ska man säga, vad kan man kalla det, en bättre information. Och jag tänkte att man borde fixa det här. Och grejen är varför man borde fixa det här, och det här pratar vi om i Foss i Göteborg. Fokusera på den här texten, fokusera på mig, det är lugnt, det är mina minnesanteckningar, det kommer hinna före mig i samma fall. Och varför man ska fixa det här, det är att vi alla, de flesta av oss här jobbar för företag som sysslar med öppen källkod, som sysslar med Foss. Det finns intressenter, det finns projekt som alla här skulle kunna dra igång med, men att inte kunna sälja in det till kommunen utan att ha de här 15 minuterna av tjafs, utan att ha någon basinformation överhuvudtaget, är enormt problematiskt. Och vi sitter på ett väldigt bra tillfälle just nu. Alltså som Sverige i allmänhet. Vi har problem med bank-ID. Vi har olika sådana projekt som staden vill dra igång. Och vinsten som vi har också i Göteborg och många andra städer, som inte så mycket Stockholm men mindre städer, är stadssammanhållningen. Att Göteborgs stad exempelvis tenderar att vara mer politiskt signifierad på den fronten. Vi har Chalmers och deras forskkopplingar med Kilda, deras bibliotekssystem.
Hemskt namn. Och vi har någonting som just nu är antagligen det hetaste buzzwordet om man sysslar med kommunpolitik idag. Och det här vet jag för att jag gifte in mig i biblioteksväsendet. Tyvärr, jag har sett många i bibliotek på semester. Och det är användarmervärden. Och det finns ju ingenting i världen som inte är så mycket användarmervärde som FOSS överlag. Men börja kolla på alla på FOSS-projekt överlag. Det är att, säg att kommunen startar ett projekt. Du är kommunen, du startar ett projekt. Och helt plötsligt kan du bjuda in unga programmerare. Som skit. Det älskar kommunen. Bibliotek älskar det här. Det vill säga man kan dra in användare. Folk utomstående kan bidra. Använda man mervärde, det är basic vad vi sysslar med. Så det här är perfekt för oss. Om man nu bara kan ta igenom sig det här. Ta sig igenom de här 15 minuter av vad är FOSS? Vad är öppen källkod? Men fan är Richard Stallman, varför han på sin konstiga kläder? Alltså, mitt helvete! Jag säger det som sagt av erfarenhet. Och vad jag skulle vilja föreslå, vad jag skulle hoppas på, vad jag vill ta upp till samtal med alla er här. För ändå, jobba för flera större företag, mindre företag. Vi jobbar enskilt, vissa av oss. Vissa pluggar, men vi är fortfarande aktiva. Det är en främst dubbel kommunikationsplattform riktad för Göteborg, som är lite. Basically förklara, vad fan är FOSS? Vad är öppen källkod? Och kanske till och med försöka rikta oss mot kommunpolitiker. Och det fantastiska här är att det finns en väldigt praktisk närvaro som vi har genom att man håller sig till en stad speciellt då. Det är att det finns GP-opinion, GP-oron vad man tycker om tidningen, det är den enda stadstidningen. Att skriva en opinionstext där är ett enormt enkelt sätt för alla kommunpolitiker läser och GP-opinion, bara så de gillar det inte. Det finns mindre möten som bok- och biblioteksmässan där allt som behövs är man kränger någon form av bok eller liknande för att man ska bli insläppt och kunna prata om de här pilarna. Och alla kommunpolitiker rör sig i de kretsarna. Vad som skulle kunna behövas mer är pamfletter, en webbsida, kommunikationsmaterial, basically en ticklist att säga. Okej, först förklara det här, sen skicka vidare det här. Det är världens tråkigaste man för de av oss som faktiskt skulle vilja ge sig på och försöka prata med en kommunpolitiker överhuvudtaget, vilket gäller så många på kommunpolitiker inte vill. Jag har inte varit med, sorry. Men det viktiga här, vi sitter ändå på, som sagt, vi sitter på en bra sits. BankID är lite av en katastrof just nu med nyheterna. Det finns mervärde som vi kan bidra som gemenskapen i allmänhet kan bidra med. Vi kan tillsammans skulle kunna sätta upp just pamfletter, sidor, kommunikationsmaterial, allting sånt. Inte helt svårt och inte helt dyrt heller. Det krävs någon form av funding, men det är fortfarande ett bra steg. För att göra det lättare för alla oss som försöker på något sätt starta upp de här projekten. Och än en gång, projekten som vi skulle dra igång med. Säg att jag vill starta upp ett projekt med ett bibliotek. Biblioteket i sig kan bjuda in vidare och öppna upp det projektet vidare. Och som sagt, jag är gift med en bibliotekarie så det gör att jag får förstahandsinformation om hur de skriker efter roliga projekt att dra igång med. Det finns pengar och det finns intresse, men det finns basically inga större projekt av den här sorten. Och vi är det sortens projekt. Om vi bara kunde förklara vad öppet källkod är för någonting. Och det måste tyvärr, och det här är ett av problemen, det måste komma uppifrån till först till kommunpolitikerna och innan det kan gå ner till mellanchefer och ner till tjänstemän. För man kan inte gå till tjänstemän först. Tjänstemän måste vända sig till sina chefer. Sina chefer kommer absolut aldrig vilja ta ett alldeles för skarpt beslut om något enskilt större projekt utan att först ha deras chefer som ska kunna ta det beslutet och ta smällen när det väl händer. För det är ju val var fjärde år, så det kommer alltid vara en smäll som kommer tillbaka. Och orsaken varför vi inom Göteborg skulle kunna göra det här och inte kunna rikta oss till staten, det är för att statliga politiker, de är omgärdade lobbyister. Lobbyister som har enormt mycket pengar och enormt mycket liksom, möjligheter för kontakter och att hålla koll på. Medan kommunpolitiker är väldigt mycket mer enkla att få tag på. För det finns speciellt i Göteborg, det finns rätt få och små scener. Till skillnad från de stora alltså statliga politiker så behöver man gå till Almedalen, en gång in i Almedalen. Man kan kräva när man står. Det är enkla kommunikationskanaler, en gång GP, en opinionstext till exempel från säg undertecknad foss-north eller foss-GPG, undertecknad från olika företag, liknande och förklara varför investerar inte Göteborgs stad i
open source teknologi. Varför finns det inte mer intresse för det här? Det skulle kunna vara en fyr för Sverige i allmänhet. Det finns fortfarande politisk drivkraft för det. Bara en sån grej, att ha en opinionstext och sälja in det till GP så det kommer på rätt plats. Perfekt. Helt plötsligt har man alla Göteborgs kommunpolitiker. Alla de med någon form av makt i det här fallet. Och sluttanken då, det är ju att alla överhuvudtaget kan vara med på sån här sak. Om vi säger att Johan som nu är konsult, ska jag säga rätt, och så egentligen hela gänget som är här inne. Vi har som ett forskning då, som sagt, det är större mindre företag. Man kan bygga bibliotek relativt lätt. Det är hackerspace, som inte vet hur aktiva de är längre. Jag har bara sett dem lite avsides. Chalmers universitetet, FSFE. Alla vi har ju kontakter på den här vägen. Och kunna sälja in någonting så stort som kommer gagna oss allihop. För det är där lite själva grejen är att om någon av oss ska jobba mot kommunen vid någon punkt och vi slipper ha den här debatten om vad är open source, varför är det så viktigt, vad skjutsingen är den här Richard Stormen för någon, varför dansar han på foto, alla de här sakerna, så skulle vi alla vinna på det. Och jag skulle dra upp till diskussion då om det finns något intresse och kanske kolla, bara kolla lite här i rummet och se om det finns något sätt där vi kan dra igång en sån sak, en diskussionsgrund eller informationsgrund. Och det är ungefär det jag har, för jag tror att det gjorde du som allt, det var det. Ja, tack så mycket för mig. Om det är någon som har en fråga skulle jag göra med innan jag funderar, men tack. Jag har en kommentar i alla fall för det. Tre år sedan så var jag på en öppen data presentation som kommunen höll med Telematics Valley. Det var lite IT-snubbar från kommunen där. Mm. Och då var det så jättestora diskussioner om ja, men vi ska open source jättemycket och data ska vara tillgängligt och de hade gjort en GitHub-organisation för Göteborgs kommun. Ja. Och sen så satt man där. Yes! Yes. När kommer saken? Det är det som vanligtvis händer. Och jag har sett samma saker. Ja, jag har fått mejla snubben i flera månader. Och bara, när kommer saker? Det här är varför det är så viktigt att binda fast med kommunpolitiker. Alltså det är ju att problemet också, eller vinsten som finns med kommunen, är att om du har två stycken politiska partier på en statlig nivå och du lyckas på något magiskt sätt få ett av dem, typ vi har de här två, och jag säger till våra två, open source, det är så jävla coolt. Och du är den som först säger, ja det är jättekult, då vet jag med 100% säkerhet att han kommer säga, fy fan för open source. Men alltså, men däremot på kommunnivå så kan man fortfarande hålla på den här stadsandan-prylen och säga att det här kommer gagna alla i Göteborg. Det är en ny programmerare, jag ser det. Det är en ny programmerare, det kommer gagna projekten i sig, för det finns möjlighet för folk att titta in. Och som sagt, vi har skräckexemplet med BankID, en stor statlig pryl som ingen har någon enkel insikt i just nu. Bara en sån pryl, vilket gör att man har möjlighet att kunna förklara varför öppen källkod är så enormt viktigt. Jag är från Martin Borg, faktiskt, Facebook. Då har jag sett dig på avstånd. Vi har inte problem med lokaler för att utan det måste jag baggas och bygga sånt. Cykelverkstan. Precis, det är sant. Men i alla fall, jag aktiv också i DGDM Lab och de har ett litet hackerspace. Okej. Och DGDM Lab har jobbat under mycket med demokratiska verktyg. Okej. Till exempel konsol, de har utvärderat hur det är i användargrupper och sånt. Jag tänker, det finns dessutom folk som är politiskt aktiva bakom. Ja, det svåra med politiskt aktiva, och nu gör det också, men risken finns ju här, det finns ju en stor risk att man binder det till en politisk färg. Och det är ju jätteknivigt, för då vet man, då får man hälften emot sig. Och det är ju ingenting man vill riktigt. Och det här är ju, men jag försöker också. Men poängen är i alla fall att vad de jobbar med som förening mest inte var politiskt färgade, utan det är att utföra demokrativverktyg. Okay. De samarbetar, de tittar, de tar tillbaka utvecklarna i Barcelona och vad det nu kan vara som de har med olika verktyg. Ja, så det finns mänskliga skriva info efter. Ja, men jag bara försöker säga att det är... Du har ju mailinglistan. Nu vet inte jag, är du med på mailinglistan? För första gången jag är här. Okay. Det är första gången jag är här också. Så ja. Det finns ju möjlighet att hitta man via Meetup, antar jag. För det är första gången vi använder den här plattformen. Så... Det finns ju besökslista, finns ju publicerade. Ja, okej. Men det finns ju delar i det här. Coolt.
Men jag tycker allmänhet, oavsett hur man vänder vid det, på att det är en skitbra lösning att försöka få dem. För att tittar man på kommunerna runt Göteborg, ja, så har de kör med liksom sådana grejer. De kör ju open source, de kör förstår foss. Mm. Men Göteborg är svitavdelning, men den blåser lite om den som tack och låser, men kanske det håller på ändå. Just nu så skulle det vara väldigt mycket, för de håller på att byta om allting. Alltså det här, förlåt allihop, det här är jättetråkigt, allt annat slags deras nämnden, men de håller på att bygga om allting med hur olika kulturförvaltningar ska funka. Jag tror det finns en ingång. Sen tycker jag man ska titta också på hur de gör i England, och i princip, de har ett stort GitHub-repository, så de kör allting, och om det är någon som uppdaterar så går de liksom in och uppdaterar, så ser man liksom nästan går hur du modifieras av deras modul och allting. Man kan använda som man kan använda sig att försöka förstå vad de blir. Många förstår inte vad ett liksom ett projekt är som har en maintainer och hela grejen. Och den måste man förklara fördelen när man arbetar ihop och inte köper sig igen. Till system där, om och om igen. Och så betalar man multum för det. Så man slösar skattepengar. Ja, det är också ett besparingsgrej. Ulmas? Jag antar att det syftar på inbyggd frihet. Jag vill prata om hackspacet i den här grejen där. Vi har ett hackerspace i den här regeln. Ja. Eller om det är någon mer om det. Vi är en mindre. Alltså det som är på det grejen, vad vi är väldigt... Jag förstår ett förslag för att lösa det här. Och det här är någonting som faktiskt forskare mycket jag skulle kunna gå in på. Jag försöker, förlåt jag avbröt den diskussionen, men att försöka binda ihop de här grupperna, för det här är också ett problem i sig, när vi inte vet, jaha du därifrån, okej, det är här, det är inte något problem. Jag menar, jag har inte koll på alla som sysslar med foss i Göteborg på något sätt eller organisationer. Och det här är jävligt coolt om man kunde liksom på något sätt dra igång någonting sinsemellan. Men vi har ju mailinglistan, om man går på foss.se i hemsidan då, utanför Meetup, som Meetupen faktiskt länkar till. Så du kunde ju öppna ämnet där egentligen, så vet alla vad det handlar om. Försöka pinga in folk från... Ja, precis. Samma sätt. Sen tänkte jag bara nämna att Göteborgs stad var ju på Foss-GVG. Jag försöker minnas att det var förra året eller förra året. Ja, ja. Och prata öppna data. Så öppen data förstår de. Ja. Öppen källkod vet jag inte riktigt det. Om de har lagt ihop. För jag vet att de använder Sierra. Som är kvasi-öppet, det här är en gång bibliotek, förlåt jag. Använder de Sierra som system, som är kvasi-öppet. Det har en stum licens som inte riktigt hundra. Som någon sorts liten penning vid sidan av. Men hela poängen ligger ju att när de flesta, det var ju stad som sagt, en gång har en hel del pengar, de är intresserade av sådana här projekt. Och problemet är att vi har som grupp rätt svårt att förklara vad det är för någonting och sälja in de här projekten som ändå sitter på. Och det är flera projekt. Jag menar, Göteborg Hackerspace säkerligen skulle behöva också lite kommunumf. Och det skulle nog de vara intresserade av också. Så är det någonting vi alla skulle känna på som organisationer som företag. Är det någon annan fråga? När du pratar om större och mindre företag som har grejer, så funderar jag på vad tror du är liksom bästa angreppspunkten? Är det att du vill få dem att göra öppen mjukvara i sina projekt? Eller att börja använda funktioner som är uppe djupare. Där har inte jag tänkt djupare för det här. Utan det här är alltså, det här är mest typ, vi behöver diskussionsinlaget först och liknande. Och hur det sköts sen. Företag, jag menar, som alla som också antingen driver enskilda firmer eller driver företag eller vd för företag vet, så är det hur man kommer, okej, nu försöker jag låta inte helt otrevlig, men hur man kommer åt de pengarna brukar man kunna lista ut det bra. Jag menar, det här är mest om hur man kan på något sätt göra det lite enklare för sig just i kontakten med kommunen och staden till det länet. Så jag är inte hundra där. Men det finns ju något liknande samtal, det finns något liknande 30 minuter där man försöker sälja in öppen och fri mjukvara till företag. Okay. Och det brukar i stil med någonting, vi har det här systemet och alla kan vara med och bidra och man behöver inte betala, det är gratis alltså. Ja, nej men ni kan bidra och vara med, du sa att det var gratis, vi stannade. Nej men det är gratis, okej. Sen så kommer de på det och så kan de utveckla lite. Men det här är jättebra, vi kan vara med och utveckla.
internt då, för vi kan ju inte bidra till någon annan. Nej. Så, åh, nej, men det är bra. Vi kör inner source. Ja. Det är bra. Då behöver vi inte dela med oss för en annan. Ja, men det är svårt, och det är inte svårt för att vi har två kompisar också. Vi har de senaste, blir det 30, du som sysslar med det här är ju historien. Det är gammalt. Ja, så, eller jag tänkte jag hoppas att jag blir 40 år. Så har vi basically varit duktiga på att skjuta oss själva i foten, ja. Kommunikationsmässigt. Bara grusna av Unix i denna abbreviationen är helt absurd och är svårt att förklara nog. Liksom. Så det finns en hel del att ta igen här, oberoende hur man gör det. Är det någonting fråga? För att om inte det så tänkte jag starta en på mejllistan. Yep. Och sen så alla som är intresserade bara pajlar på oss och försöker snacka ihop oss. I värsta fall blir det ingenting, i bästa fall blir det hur god som helst. Och vi tar över den här stan. Thunderdome style. Okej, okay. Tack för mig.